I vanliga fall så tycker du i den här programserien i år då köttbullen runt väl. Men du tar en paus för det nu därför att du äter inte kött. På ask och onsdag får man som katolik inte äta kött. Och du är jättekatolsk. Nej, jag är normal katolik. Nej, jag är typ jag är ju typ knappt katolsk. Ja. Magnus, jag hörde något intressant apropå det här. Det är inte bara vanligtvis äter du ju kött och fisk och sånt där. Men när du blir, vad gör du när du blir hembjuden till vegetarianer? Alltså då äter jag ju det de bjuder naturligtvis och tackar för att de gör en god mer mat. Då, mer då. Och är det vegetarianer inte så är det veganer så äter man också. Men vad brukar du sa tidigare till mig vad du brukar ha med dig när du går hem till vegetarianer? Okay, jag vet inte, jag hoppas inte de lyssnar nu, men ja, det händer att jag går in på toaletten och äter en ölkorv när jag är. Den har jag i fickan då, men det är vackert i det på något sätt.